Det var høy temperatur da Norges to beste hockeylag møttes i Stjernen i går. Stjernen klart best i første periode, men klarer ikke skåre mål. Det gjør derimot Storhamar. 0-1 etter 19 minutter, signert Urban Omark. I midtperioden overtar Storhamar, men ingen av lagene klarer å skåre. Tredje periode derimot starter med en stor stjernesjanse. Like fullt klarer ikke stjernegutta å sette inn pucken. Det gjør Storhamar 0-2, nok en gang Urban Omark. Bobby Hagelin skyter nytt liv i kampen. Likevel er Storhamar for sterke. Patrick Jetman fastsetter sluttresultatet til 1-3. Surt for stjernen og kaptein Niklas Ram. Alla förluster är liksom lite bittra som ni säger, men det här är ju jobbigt att förlora med Storhamar. De är ett bra lag, alltså vi gör det, vi kämpar på bra, men vi måste sätta våra målchanser. Det är där det som skiljer oss idag från Storhamar. Första perioden, då kör du egentligen över dem? Ja, de börjar väl lite bra i första fem kanske, men sen tar vi över helt och får vi ett par puckar då in i mål och ja, då är det en helt annan match, men de ska in i mål, det är det som räknas. Och nu är det lika grejt att bara gratulera Storhamar med seriemästerskapet. Ja, jag bryr mig inte så mycket om det. Jag tänker på vårat, vad vi ska göra. Vi har dem två gånger nästa söndag, måndag. Liksom det jag fokuserar på så på tisdag mot Lillehammer. Så första platsen, ja, det är väl långt upp. Jag kollar inte så mycket, men vi får se.